Comiendo. Comiendo, Antonio. Vedi, Adam? In? Ehi, papà! Langsam, Anna. Alo, Anto. Anna, go for left of me. You go to Parker, Anthony. You need to go to Parker. You need to go to Parker, Bobo. Come. You go to Anna, come. Es que se yo la renta. ¿Cómo no? ¿Cómo bien? Yes, oj! Det är lugnt hjärtat, det gick för fort, eller hur? Du klarade det, det är lugnt. Det är lugnt. Det är första gången och mycket vatten. Mycket vatten. Du vill inte testa mer, eller? Antoni, det går för fort hjärtat. Det kan gå fort, okej? Anna vill ha med. Varför kommer du ner, hjärta? Du kan ramla.
Vill du komma igen? Jag kan hålla i dig. Kom. Jag kan hjälpa dig. Jag kan funga dig. Kom. Kom igen. Jag är rädd nu. Vad gör du då? Varför kommer du ner hela tiden och går upp? Vill du ramla? Nej. Det ska dig. Vill du komma ner? Kom till pappa. Kom igen, jag kan funga dig. Kom, det är lugnt, det är lugnt. Kom. Jag kan finnas här. Kom. Kom igen. Jag lovar. Jag lovar. Jag finns här. Yes, ser du? Det gick mycket bättre den här gången. Hallå, grabben. Vad gör du? Du kan ramla när som helst. Hallå hjärta, kom vi gå. Kom igen, Anthony. Kom igen. Bye bye. Bye bye, kom. Kom igen. Kom. Du ser, får du se? Ge mig. Tack, Anna. Anna, tack. Anna, tack. Anna, thank you. Anna, thank you. Give daddy. Thank you. Kom hjärta. Kom Anna. Här finns mer vatten. Hehehehe.
Ska vi ta en promenad då? Kom Anna. Anna. Hallå, kom. Kom igen Anna. Anna. Okay, bye bye. Anthony baba. Bye bye. Anna bye bye. Bye bye. Hey do. Hey do baba.